Jag är då storlek 37 liksom. Man vill ju ha några snabba jävlar liksom. Ja, man vill ha lite krut under fötterna va? Filma Anna med hennes konståkningsskrift. Vi ska spela lite hockey idag. Det ska bli väldigt spännande att se hur folk levererar. Det kan nog vara lite blandad kompott tror jag faktiskt. Men jag har inte så mycket hopp för de här skåningarna i laget faktiskt. Det känns som att de inte haft skridskor på sig särskilt ofta. Är det här, Emily, är det här verkligen rätt? Ja, men du ska inte ha den över foten. Jag tror inte du ska vara mockasin. Men du måste ju igenom med foten. Vi måste bara se till så att allt sitter uppe, för tydligen så är de som har det här till vardags lite större än vad vi är. Så det är mycket tejp som behöver. Jag lyckades ju knycka den minsta i alla fall, sen... Är inte det snyggaste kanske? Nej, det har inte varit mycket, tyvärr. Jag önskar att jag kunde ta fram det nu, men det så är det tyvärr inte. Det går inte fort. Jag hade inte orkat med det varje dag. Det är lättare att bara sätta på sig fotbollsskorna. Vad liten det var, Hjelmer. Gens. Det var jeans. Du har kört på gymmet. Jag har vattnet i söndags. Ja, exakt. Alltså jag vill inte gå ut på isen för jag kommer halka. Man måste göra mål i offensiv zon, alltså man måste över blålinjen dit man anfaller. Inga slagskott, kör. Vi ligger under med 2, så nu får vi bara gå för... Och hoppa in! Vår primadonna här. Jag fattar bara inte hur de orkar sätta på sig alla skydd varje dag. Så jävla jobbigt. Och,
Alltså fotboll är all ära, men hockey, det här är typ det jobbigaste jag gjort i hela mitt liv. Till det vinnande vita laget. Nej, men jag tycker de vita leder överlägset nu. Vi har kommit in i matchen. Vi hade lite trögt i början här, men nu flyter det på. Det känns stabilt och bra. Mycket roligt. Det är roligt att få göra något annat med laget och skratta lite. Din egen insats? Jag var jävligt snabb. Sen var jag inte så bra. Vi är på Astrid Lindgrens barnsjukhus och ska dela ut lite klappar och lite järnkaniner. Ska vi se om vi kan göra typ en... En kortlek! Oj, gud vilket nytt armband! Wow! Oj, vilket snabbt! Med djurgårdsfärgerna! Nu tror du att det blir riktigt djurgårdsfärg. Oj, vilket snabbt! Kolla, vilket snyggt armband! Kolla här! Är hon lik sig? Så måste det vara en kropp också. Ja. Oj, vad fin då då. Visst. Alltså verkligen, alltså jag är en. Lolo var en av de där som var så himla bra. Lolo kolla ring versus min. Det är ju bra. Den här var riktigt illa. Det är bra. Vad tror du om tyckte du? Det här är vilka jag tror. Ja, man kan göra det i sömnen. Så, det här blir så. Det här är det snygga. Fast jag har haft en gula. Visst, det var lite. Jag får ta i lite. Så jag får fylla i lite extra hårt. Så. Jag filmar inte min fula tomte. Jag blir irriterad. Wow, fortsätt sådär. Jävlar, gör hela så. Så fint. Vill jag inte förstöra. Jag förstör, jag pekar. Okay. Gul, röd. Man vet inte vilka färger jag tar nu. Gul, röd, vad kommer sen liksom? Oppa. Oppa. Så. Okej. Okay. Vänta, så man får ta där man vill. Det här vill. Var rosa. Till det! Lite franka. Jättefint, det blir så där brunt och härligt i mitten. Oj, oj, oj. Det här såg jättebra ut. Jag kan inte förstå. Jag kan inte förstå att du klagade på att min var ful. Sätt igång den då. Men den var revig sömmen. Det är jag som måste sitta här. Man ser det som inte ändå ut i kanten. Tycker du inte att den är fin? Jo. Man blir otroligt varmhjärtat av att träffa alla sina barn här. Och det är så kul att kunna ge dem en liten fin stund och lite smile. Man blir så himla varm i hjärtat och att få sprida lite kärlek och lite glädje. Det betyder mycket för oss men också mycket för dem. Så ja, man blir helt varm. Kör. Jag önskar att du skulle ha råd med också. Är det så? Han jobbar med ekonomi. Ja, men tjena. Du får kram direkt. Nej, jag har inte skoj. Frågor på det? Nej. Vad vill du ha macka? Nej, jag har på. Nej, det är inte macka. Jo. Utan sambo. Ja, det är bara det. Det är en vanlig macka. Det är så tråkig i alla fall. Hur firar du det här då?
Ja, jag vet faktiskt. Det är bara smälta det här lite. Det var bra grepp, han lät det så jävla. Ja, vi tar hela det. Hela henne. Varför är det ingen målgest? Ja, du är fan målgest. Ja, vad ska man göra? Ja, jag vet. TikTok dans. Det sitter man inte inne på riktigt. Du blir bara glad då? Ja, men liksom det räcker väl ändå. Nej, du ser. Det är så skönt. Nej, jag vet. Det är väl bra, snyggt. Och jag hoppas att jag får se alla här på Tele2 Arena nästa år. Kör vi. Snyggt. Hur känns det här då? Nej, fantastiskt. Vilken möjlighet man har fått att komma till Djurgården. Så det är stolthet. Och speciellt för dig att komma till Djurgården? Ja, men det har alltid varit min klubb i närmast hjärtat. Så det är en dröm som går i uppfyllelse att få knyta på för Djurgårdens IF. Hur kommer det sig då att Djurgården ligger så varmt om hjärtat? Ja, det var mina två äldre kusiner som jag ärvde mycket kläder av när jag var mindre. De fick mig in på rätt bana så att säga. Så fick jag mössa tidigt och ja, sen har jag bara byggt därifrån. Hur mycket kommer du träna nu? Tränar du under julen? Nej, det blir en del. Jag får hoppa julskinkan så att säga. Men jag gillar ju att träna så det är inget nytt. Ja, på tal om julskinka, det är rätt, hur har du med kosthållningen? Ja, nej, det är ju, man får ju ringa upp lite gamla djurgårdare. Jonis kan man ju snacka lite med honom så kan man få lite tips hur man sköter sig. Han har lite synpunkter där innan ju, så nej, det går rätt bra nog. Ja, precis, för du käkade ju på Subway där, vad var det? 8 år på raken och Jonis hade ätit där en gång och tyckte att det var grymt onyttigt. Ja, exakt. Då fick man sig en liten tankställare. Så nej, jag får snacka med han lite tror jag. Får du gå och träna fotografer nu, gubben? Ja. Det är inte en spelare längre som kan det. Perfekt. Kul, gubben. Ja. Välkommen. Tack. Underbart. Ja. Äntligen. Kul. Det är klart. Ja. Super. En del hänger liksom en timmes aktivering inom träningarna. Mm. Nu vet ju du att jag är mycket. Jag blir mycket bättre i alla fall. Ja. Jättebra. Åh, tittar vi. Jättebra. Men du hade gått på lite matcher, eller? Ja, fått några biljetter av André. Jag har haft några Conference League-matcher att kolla. Ja. Sen var jag väl på derby mot AIK. Mm. Har du suttit här, eller? Ja, exakt. Bakom bås. Det ska bli lite roligare att vara här inne. Ja. Nervöst. Det känns såklart jättebra. Jag är väldigt taggad på att starta upp i januari och jag vill utvecklas så mycket som möjligt som fotbollsspelare här. Du lämnar alltså Brommapojken och väljer Djurgården istället. Varför föll valet på Djurgården? För du hade ju en del andra alternativ också. Ja, det är väl Djurgården har visat ett intresse och sen var jag här och träffade Bosse och Kissen och Kim, inte Tolle, och fick ett bra intryck och det kändes bra, så att då fall det på Djurgården. Känns det som ett stort steg att ta då och lämna tryggheten i Brommapojkarna? Ja, det är klart det. Det är ju helt annat med supportrarna och allting, mycket större förening, så att det känns bra. Det ska bli kul och spännande. Nej, det känns helt underbart faktiskt. Dröm jag haft, att spela A-lagsfotboll och speciellt för Djurgården. Vackraste och mäktigaste klubben i Sverige, så det känns helt fantastiskt. Har det varit ett svårt beslut att ta? Jag vet att det har varit andra klubbar som har varit intresserade av det också. Ja, det har ju varit andra klubbar och så, men det som fick mig att välja Djurgården var nog att jag trivs väldigt bra i Djurgården. Bland alla spelare, och jag känner att ledarna jobbar med mig på ett väldigt bra sätt. Och jag älskar klubben och ja, därför jag valde att stanna. Och det är ett miljö för mig att utvecklas. Ja, det är jävligt speciellt där. Mm. Att det är två bröder som ska hit och en är mindre år och en
en ska ta studenten. Mm. Ligger du till i skolan? Du ska ju ta studenten i juni, va? Ja. Bra. Det känner du lugnt. Ja. Mm. Jag löser, jag har missat lite prov och sådär. Det tar du igen. Ja. Nej, men det är jävla kul om man står med studentmässa där i juni i 2023. Ja. Och är det någonting som man behöver kombinera så mm. skolan har förtur. Vi vill att du ska gå ut med gymnasiekompetens. Mm, det är bra. Så är det bara att säga till. Ni kommer få ett schema där det mesta är inlagt fram till vilket fall till sommaren. Men vi satsar långsiktigt på att vi ska göra er till jävligt bra fotbollsspelare. Att vi en gång någonstans går vidare som de andra, många BP-killarna har gjort. Och vi har en bra miljö som vi känner det, så lugn och ro och sen två fantastiska killar som är ambitiösa så kommer det här att bli jävla bra som helst. Så att ni kommer få en jättefin tid i Djurgården, så småningom ska ni vidare i era karriärer. Och det tror vi och hoppas väl alla. Så nu ska ni göra en massa bra år här i Djurgården. Välkomna! Tack så mycket! Ja, det känns bra. Jag är jävligt taggad på att samåka, kan jag säga. Ja, det blir så. Samåka, du får bestämma tid där 9:e första träningen. Men jag tar hojen då. Så... Nej, men det blir kanon. Ja. Välkomna, grabbar. Tack så mycket. Du har precis skrivit på ett 4-årskontrakt med Djurgården. Hur känns det här? Det stämmer. Det känns bra. Djurgården har alltid legat nära mitt hjärta och sådär. Nästan hela släkten är djurgårdare, så att det var ett enkelt val i slutändan, så det känns jäkligt bra. Längtar tills 9 januari sätta igång med laget. Vad var det som fick dig då att välja Djurgården? Vad har Bosse och Peter lockat med? Nej, men första mötet egentligen så kom de fram med en väldigt bra plan, tydlig plan och sådär. Så att det var inga konstigheter. Det var rätt lätt från första mötet egentligen. De kändes som ett varmt välkomnande och sådär. Och är det ett stort steg för att ta från Brommapojkarna ut till Djurgården med tanke på att du har spelat liksom ett halvår i seniorfotbollen? Ja, alltså det har gått väldigt snabbt det här året, men det känns ändå som ett ganska rimligt och naturligt steg. Och jag känner att jag är redo för det. Hur känns det här då att ha skrivit på ett kontrakt med Djurgården? Nej, men det känns otroligt kul att få komma till den här klubben. Varm och fin klubb, så det känns väldigt, väldigt roligt. Har det varit ett svårt beslut för att ta och lämna Bromma på att kunna gå till Djurgården? Nej, det har väl inte varit ett jättesvårt beslut. Men det har varit flera klubbar som har varit indragna. Men det kändes som att Djurgården var det bästa för mig och mitt nästa steg i karriären. Vad är det som lockade med Djurgården då? Nej, men det är väl Djurgårds familj. Mamma spelade i Djurgården. Så man har ju haft en bra känsla för Djurgården hela tiden. Sen har det väl varit i klubben generellt. Vi var ju på anläggningen där, hade möte med Kim och Tolle. Fått se klubben från både insidan och från utsidan, så det känns väl väldigt bra. Och det är väl det som har varit en typ av avgörande faktor till varför jag och brorsan har skrivit på för Djurgården. Hur har snacket gått mellan när du har pratat med tränarna? Vad vill de ha ut av dig? Nej, men de ser väl en otrolig potential i mig, hoppas jag. Eller de har de sagt, men... Och så har väl klubben framförallt visat väldigt mycket att de vill ha mig. Och det är ju någon typ av trygghet också. Att de verkligen har kämpat mycket nu med min moderklubb BP för att få loss mig. Vilket också känns, som jag sa, väldigt tryggt och roligt. Att de visar verkligen att de vill ha mig. Så det känns jättebra. Bara 16 år ändå skriva på ett A-lagskontrakt med Djurgården. Hur känns det? Nej, men det känns väl helt otroligt att få den möjligheten som 16-åring och få skriva på för Sveriges, enligt mig i alla fall, största klubb. Och ser redan fram emot nu i januari och få börja träna. Så det är väldigt roligt. Jag har redan träffat, som jag sa, Kim och Tolle och fått en fin sida av en sida inifrån av klubben. Så vilket känns väldigt bra. Och man ser den där att Djurgården är verkligen en väldigt varm och bra klubb. Ska ni kalla det?
Jag kommer vinna. Jag kommer vinna. Ja, det här måste vi göra. Han blir den bästa trixen i Djurgårds historia. Ja, faktiskt. Ja, Simon Tibbling. Ja, Simon Tibbling. Ja, Simon är nog bättre än mig alltså. Ja, han är. Fast jag trixar aldrig egentligen. Ja, Lukas här. God jul. Och sen, vad händer? Den ska upp på Insta. Ja, den ska upp på Insta. Och så säger ni, vi ses Bergvall här. Nej, men säg du. Brorsa, jag ses på... Okej, så ta... Ni båda med nu då. På Tele2. Bergvall här. Jättekul att äntligen vara... Tja, Lukas här. Känns väldigt bra. Och äntligen vara klar för Djurgården. Brorsan här. Nej, men... Jag vet inte, vi tar bort den här. Det känns väldigt bra och äntligen få säga att jag är klar och vi ses på Tele2.